Lektion 1. Matlagningsäventyr. Hej Anna, jag hittade ett nytt recept som jag vill testa. Stor. Då ska jag försöka göra det imorgon. Hej John, det låter spännande. Vad planerar du att laga? Det är en hemlagad lasagne. Jag har hört att det är gott och perfekt för en familjemiddag. Lasagne är en klassiker. Låt mig veta hur det blir. Har du alla ingredienser? Det gör jag. Jag måste bara se till att jag har tillräckligt med ost och sås. De är viktiga. Planerar du att lägga till några speciella ingredienser? Jag kanske slänger i lite spenat för extra smak och näring. Det är en fantastisk idé. Det kommer att lägga till en fin touch. Vad ska du servera med den? Jag funderar på en enkel sidosallad för att balansera måltiden. Lektion 2. Planera ett projekt. Morgon Anna, jag har precis avslutat en projektplan och jag tycker den är utmärkt. Hej Johan, kul att höra. Det låter som att du täckte alla baser. Ja, jag såg till att ta med tidslinjer, resursallokering och potentiella utmaningar. Imponerande. Att ha en detaljerad plan kan avsevärt förbättra projektresultaten. Exakt. Det hjälper till att hålla alla anpassade och medvetna om sitt ansvar. Har du några specifika strategier i åtanke för att tackla potentiella utmaningar? Jag planerar att hålla regelbundna incheckningar för att lösa problem när de uppstår. Det är ett smart tillvägagångssätt. Kontinuerlig kommunikation kan verkligen hjälpa till att hålla projektet på rätt spår. Absolut. Jag är spänd på att se hur allt utvecklas. Lektion 3. Rekommendationer för träningsrutiner. Hej Anna, jag har funderat på att börja träna. Har du några rekommendationer? Hej John, det beror på dina preferenser. Letar du efter något intensivt eller mer avslappnat? Jag föredrar något balanserat, med både konditionsträning och styrketräning. Det är ett utmärkt val. En blandning kan hjälpa till att förbättra den övergripande konditionen. Hur många dagar i veckan kan du engagera dig? Jag klarar mig ungefär 4 dagar i veckan, med fokus på olika muskelgrupper. Det låter effektivt. Du kan styrketräna 2 dagar och konditionsträning på de andra 2. Exakt. Jag vill också ta med några flexibilitetsövningar. De är så viktiga för återhämtning. Definitivt. Yoga eller stretching kan verkligen förbättra din flexibilitet och hjälpa till att förebygga skador. Jag ska se till att införliva dem också. Tack för rådet. Lektion 4. Att bibehålla perfekt skick. Morgon Anna, jag lärde mig nyligen om vikten av att hålla föremål i perfekt skick. Hej John, det är ett spännande ämne. Vilken typ av föremål syftar du på? Jag pratar om både personliga tillhörigheter och hushållsapparater. Att hålla dem i god form kan förlänga deras livslängd. Absolut. Regelbundet underhåll förhindrar kostsamma reparationer längre fram. Har du någon erfarenhet av det? Ja, jag försummade min cykel ett tag, och det slutade med att den behövde omfattande reparationer. Det är olyckligt. Jag har haft liknande erfarenheter av apparater.
Det är imponerande hur små problem kan eskalera. Verkligen. Att vara proaktiv är nyckeln. Vad är några underhållstips du rekommenderar? Regelbunden rengöring och snabb service kan göra underverk. Det är också fördelaktigt att följa tillverkarens riktlinjer. Bra råd. Jag har lärt mig att vara uppmärksam på detaljer kan spara tid och pengar i det långa loppet. Absolut. En liten ansträngning räcker långt för att bevara skicket på våra tillhörigheter. Jag är inspirerad att vara mer noggrann med underhåll nu. Lektion 5. Hantverk med textur. Hej Anna, jag har undersökt sätt att förbättra mina hantverksprojekt med papper och utsmyckningar. Hej John, det låter spännande. Vilka specifika texturer tänker du på? Jag vill lägga till lite textur till mina klippbokssidor. Jag tror att det kommer att göra dem mer visuellt tilltalande. Bra idé. Har du funderat på att använda material som tyg eller spets som utsmyckning? Ja, tyg kan lägga till ett härligt taktilt-element. Jag övervägde också att använda texturerat kartong. Texturerat kartong är ett underbart val. Det kan skapa djup och intresse för dina mönster. Exakt. Jag vill också införliva några naturliga element som torkade blommor. Vad tycker du? Det skulle vara vackert. Naturliga element kan ge en unik och organisk känsla till dina projekt. Jag håller med. Dessutom är det ett trevligt sätt att anpassa klippboken med minnen från naturen. Verkligen. Personliga inslag gör allt hantverk mer meningsfullt. Har du börjat med din klippbok än? Inte än, men jag är ivrig att samla allt mitt material och börja den kreativa processen. Lektion 6. Reglera räkningen. Hej Anna, jag undrade över de olika alternativen för att betala en räkning på restauranger. Hej John, det är ett viktigt ämne. Vilka alternativ är du bekant med? Jag vet att vissa ställen accepterar kontanter och kreditkort. Finns det några andra metoder? Många restauranger accepterar nu även mobila betalningsappar. De är ganska bekväma. Det är sant. Att använda appar kan påskynda betalningsprocessen. Föredrar du en metod framför en annan? Jag föredrar kreditkort för deras belöningar, men kontanter är användbara för mindre, lokala matställen. Det är vettigt. Vissa människor tycker att det är lättare att spåra utgifter med kreditkort också. Exakt. Allt handlar om bekvämlighet och personliga preferenser. Har du någonsin stött på några problem när du betalar? En gång avvisades mitt kort på grund av ett tekniskt fel. Det var ganska pinsamt. Nej då. Det kan vara besvärligt. Det är alltid bra att ha ett alternativ för betalning för säkerhets skull. Absolut. Jag har lärt mig att bära lite pengar för oväntade situationer. Lektion 7. Modeval i pastellfärger. Morgon Anna, jag letar efter förslag på pastellfärger för en klänning jag vill köpa. Hej John, pastellfärger är underbara. Vilken typ av klänning funderar du på? Jag funderar på en ljusblå klänning i A-linje. Jag tror att det skulle passa perfekt till våren.
Det låter vackert. Ljusblått är en så uppfriskande färg. Det skulle passa många tillfällen. Ja, och jag gillar hur den kan kläs upp eller ner. Har du några andra färgförslag? Vad sägs om en mjuk lavendel? Det är en trendig pastell och ger en härlig touch av elegans. Det är en bra idé. Lavendel skulle komplettera den ljusblå fint om jag bestämmer mig för att mixa och matcha. Exakt. Pastellfärger kan skapa en harmonisk och stilren look tillsammans. Har du testat några klänningar än? Inte än, men jag planerar att besöka en butik i helgen för att prova lite. Jag är exalterad. Lektion 8. Budgetjusteringar. Hej Anna, jag har sett över vår nuvarande budget och jag märkt att vissa utgifter har ökat något. Hej John. Små ökningar kan vara hanterbara. Vilka specifika områden berörs? Främst inom förnödenheter och verktyg. Jag tror att vi måste anpassa budgeten därefter. Det är vettigt. Har du funderat på att omfördela medel från mindre kritiska områden? Ja, jag tror att vi skulle kunna minska utgifterna för diskretionära poster. Det är viktigt att prioritera väsentliga utgifter. Absolut. Ett strategiskt förhållningssätt kan hjälpa oss att hålla oss inom våra finansiella mål. Hur ofta rekommenderar du att se över budgeten? Jag föreslår månatliga recensioner för att säkerställa att vi är på rätt spår och kan göra justeringar i tid. Det låter klokt. Regelbundna utvärderingar kan hjälpa oss att identifiera trender och anpassa oss proaktivt. Tycker du att vi ska involvera teamet i den här processen? Att involvera teamet kan ge värdefulla insikter och främja en känsla av ägarskap över budgeten. Lektion 9. Kraften i riktad reklam. Hej Anna, jag har undersökt konceptet med riktade annonser och deras effektivitet i marknadsföring. Hej John. Riktade annonser är ett kraftfullt verktyg. De hjälper företag att nå specifika kundsegment mer effektivt. Exakt. Genom att analysera kunddata kan företag skräddarsy sina budskap för att få resonans hos rätt målgrupp. Det är sant. Personlig annonsering leder ofta till högre engagemang och konverteringsfrekvens. Har du sett ett exempel på detta i praktiken? Ja, jag fick nyligen annonser för produkter jag sökte efter online. Det kändes nästan kusligt. Det är det fina med riktad reklam. Det kan skapa en sömlös shoppingupplevelse för konsumenterna. Tycker du att det finns några nackdelar med detta tillvägagångssätt? Vissa konsumenter kan tycka att det är invasivt eller känner att deras integritet äventyras. Det är en känslig balans för marknadsförare. Jag håller med. Transparens är avgörande för att bygga förtroende hos kunder när du använder riktade annonser. Hur tror du att företag kan uppnå det? Genom att tydligt kommunicera hur data används och erbjuda opt-out-alternativ kan företag respektera konsumenternas preferenser. Lektion 10. Prioritera välbefinnande. Hej Anna, jag har funderat på hur viktigt det är att prioritera vårt välmående på sistone. Hej John, det är ett viktigt ämne. Vad fick dig att fokusera på välmående? Jag insåg att jag ofta sätter andras behov före mina egna, vilket kan vara dränerande. Det är förståeligt. Det kan vara tufft att inte vilja göra någon upprörd. Hur tänker du balansera det?
Jag tror att det är viktigt att sätta gränser. Det är okej att säga nej ibland, eller hur? Absolut. Att säga nej kan faktiskt leda till hälsosammare relationer i längden. Exakt. Jag vill se till att jag är mentalt och fysiskt frisk. Har du hittat effektiva sätt att prioritera ditt välmående? Ja, jag tränar mindfulness och tar pauser för att ladda om. Det gör stor skillnad. Det låter fördelaktigt. Jag kan försöka lägga in några mindfulnessövningar i min rutin. Definitivt. Det låter dig återknyta kontakten med dig själv och minska stressen. Vilka andra metoder överväger du? Kanske schemalägga regelbundna stillestånd och delta i aktiviteter jag tycker om, som att läsa eller vandra. Det låter som utmärkta idéer. Att njuta av hobbies kan ge en fantastisk flykt och förbättra den övergripande lyckan. Jag är glad att implementera dessa förändringar och fokusera mer på mitt välbefinnande. Lektion 11. Att binda ihop och skapa minnen. Morgon Anna, jag reflekterade över vikten av att umgås med nära och kära för att knyta an och skapa minnen. Hej John, det är en så vacker tanke. Vad utlöste denna reflektion? Jag deltog nyligen i en familjesammankomst och det påminde mig om hur speciella de stunderna är. Absolut. Familjesammankomster skapar varaktiga kontakter. Hur var stämningen på sammankomsten? Det var livfullt och fyllt av skratt. Alla delade historier, vilket var hjärtevärmande. Det låter underbart. Att dela berättelser kan verkligen stärka banden och skapa en känsla av tillhörighet. Ja. Det är också en tid då vi alla samlas för att fira våra unika upplevelser. Exakt. Har du några kommande sammankomster eller evenemang planerade? Ja, vi planerar en helggrill snart. Jag ser fram emot det. Det är spännande. Grillar är perfekta för att binda samman över utsökt mat och goda samtal. Jag kan inte vänta med att skapa fler minnen med min familj. Lektion 12. Kul med vänner. Hej Anna, jag har funderat på hur roligt det är att bara jobba och umgås med vänner. Hej John, det låter härligt. Vad tycker du om att göra med dina vänner? Vi har ofta spelkvällar eller går ut och äter. Det är ett bra sätt att varva ner efter en hektisk vecka. Det låter som en viskning. Några spännande planer med dina vänner på gång? Vi planerar en vandring nästa helg. Jag ser verkligen fram emot det. Det är fantastiskt. Vandring är ett underbart sätt att få kontakt med naturen och varandra. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att hålla sig aktiv. Har du några favoritaktiviteter utomhus? Jag tycker om att cykla och besöka lokala parker. Det är uppfriskande att vara utomhus. Absolut. Utomhusaktiviteter kan föryngra sinne och kropp. Jag kanske följer med dig på en cykeltur någon gång. Det skulle jag älska. Det är alltid kul att utforska nya stigar tillsammans. Jag ser fram emot att planera fler utflykter med vänner. Lektion 13. Livet som NBA Superstar. Hej Anna, jag läste nyligen om NBA superstjärnornas liv och hur det förändras efter pensioneringen.
Hej John, det är ett spännande ämne. Vad tyckte du var mest intressant? Jag lärde mig om Magic Johnson, som ironiskt nog blev en talesman för säker sex efter att ha gått i pension. Det är fascinerande. Den visar hur idrottare kan påverka sociala frågor även efter att deras idrottskarriär är slut. Exakt. Hans övergång från en basketikon till en hälsoförespråkare är ganska anmärkningsvärd. Vad tror du motiverar idrottare att engagera sig i sådana saker? Jag tror att de vill ge tillbaka till samhället och öka medvetenheten om viktiga frågor. Det är inspirerande. Det är det verkligen. Dessutom har de en plattform som kan nå miljoner, vilket gör deras budskap kraftfullt. Absolut. Tycker du att fler idrottare borde följa i hans fotspår? Ja, jag tror att det kan lämna ett bestående arv att använda sin berömmelse för positiv förändring. Det uppmuntrar fansen att agera också. Lektion 14. Utforska handgjorda hantverk. Morgon Anna, har du någonsin funderat på att köpa handgjorda hantverk? De kan vara så unika. Hej John, det låter intressant. Vilka typer av handgjorda hantverk syftar du på? Jag tänker på saker som keramik, smycken och textilier. De har ofta en personlig touch. Jag älskar den idén. Handgjorda hantverk berättar en historia och stödjer lokala hantverkare. Var kan jag hitta dem? Du kan hitta dem på lokala hantverksmässor, hantverksmarknader eller till och med onlineplattformar som Etsy. Etsy är ett bra alternativ. Det är otroligt hur många duktiga kreatörer det finns. Har du köpt något därifrån? Ja, jag köpte en handmålad mugg en gång. Det gav en fin touch till mitt kök. Det är underbart. Handgjorda föremål kan verkligen förbättra våra livsrum. Har du några rekommendationer till specifika säljare? Jag föreslår att du letar efter säljare med bra recensioner och en unik stil som resonerar med dig. Lektion 15. Oförglömliga reseupplevelser. Hej Anna, jag har funderat på hur resor kan fördjupa oss i olika kulturer. Hej John, det låter spännande. Att resa leder ofta till oförglömliga upplevelser. Vilka platser tänker du på? Jag skulle gärna besöka Japan. Blandningen av tradition och modernitet är fascinerande. Japan är ett utmärkt val. Kulturen, maten och landskapen är verkligen unika. Har du börjat planera din resa? Inte än, men jag vill göra upp de resplanerna snart. Hur är det med dig? Några reseambitioner? Jag har alltid velat utforska Italien. Konsten, historien och köket är otroligt tilltalande. Italien skulle vara fantastiskt. Föreställ dig att strosa genom Rom och smaka på äkta pasta. Exakt. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse att njuta av den lokala kulturen och traditionerna. Låt oss göra dessa resplaner tillsammans en dag. Att utforska nya platser är alltid roligare med en vän. Lektion 16. Lördag matinköp. Hej Anna, har du märkt hur trångt det är i mataffären på lördagar? Hej John. Ja, det är alltid livligt. Det verkar som att alla är ute och handlar för veckan. Exakt.
De flesta barn ser fram emot lördag eftersom det ofta innebär familjeutflykter eller roliga aktiviteter. Det är sant. Det är som ett litet firande för dem efter en lång skolvecka. Kommer du ihåg vad du tyckte om att göra på lördagar som barn? Jag älskade att gå till affären med mina föräldrar och plocka ut snacks. Det kändes som ett äventyr. Jag kan relatera. Det var alltid spännande att hjälpa till med inköpslistan och välja ut godsaker. Ja. De där små ögonblicken gjorde att matinköp kändes speciellt. Tror du att spänningen fortfarande finns för barn idag? Jag tror att det gör det, särskilt om föräldrar gör det till en rolig upplevelse. Kanske genom att låta dem välja ett nytt föremål att prova. Det är en bra idé. Att göra matinköp interaktivt kan främja ett positivt förhållande till mat. Lektion 17. Historiska figurer i kanadensisk historia. Morgon Anna, jag har läst om general Isaac Brock och hans koppling till kanadensisk historia. Hej John, det låter fascinerande. Vad har du upptäckt om honom? Han spelade en viktig roll i kriget 1812 och hjälpte till att försvara Kanada mot amerikanska styrkor. Ja, jag minns att jag hörde talas om honom. Hans ledarskap var avgörande under den tiden. Finns det några historiska platser relaterade till honom? Absolut. Queenston i närheten, där han kämpade, har historiska hus som hyllar hans arv. Det är otroligt. Jag tror att Laura Secord också är en viktig figur kopplad till den historien, eller hur? Exakt. Hon är känd för sin modiga resa för att varna brittiska styrkor för en förestående amerikansk attack. Vilken modig handling. Det är otroligt hur dessa historiska figurer bidrog till att forma Kanada. Ja, deras berättelser påminner oss om de uppoffringar som gjorts för vår nations frihet. Vi borde definitivt besöka dessa historiska platser en dag. Lektion 18. Samlare och deras skatter. Hej Anna, jag har utforskat samlarvärlden och de unika föremål som de uppskattar. Hej John, det låter spännande. Vilka typer av föremål brinner samlare vanligtvis för? Jag har stött på samlare av knivar, tryck och andra minnen som ofta pryder nordamerikanska hem. Det är intressant. Att samla kan vara en fascinerande hobby, särskilt när det är kopplat till personlig historia eller kultur. Exakt. Varje föremål berättar en historia och kan framkalla minnen eller känslor. Samlar du på något? Jag samlar inte aktivt, men jag tycker om att behålla gamla vykort och brev. De har sentimentalt värde. Det är underbart. Vykort kan fånga vackra ögonblick i tiden. Har du visat dem i ditt hem? Ja, jag har en liten gallerivägg tillägnad dem. Det väcker samtal när gästerna besöker. Det är ett kreativt sätt att visa upp din samling. Det är fantastiskt hur samlarföremål kan berika våra utrymmen och liv. Lektion 19. Teaterfestivaler i Ontario. Hej Anna, jag har läst om Ontarios teaterfestivaler och de anses vara några av de största i världen. Hej John, det är fascinerande. Vilken festival fångade din uppmärksamhet mest? Stratfordfestivalen sticker ut. Det är känt för sina enastående produktioner och lockar talanger från hela världen.
Ja, jag har hört talas om det. Det är imponerande hur denna lilla stad har vuxit till ett kulturellt nav. Exakt. Det är otroligt hur en liten stad kan vara värd för sådana högklassiga föreställningar. Har du någonsin varit på någon festival? Jag var på Sjå-festival för några år sedan. Stämningen var livlig och föreställningarna var exceptionella. Det låter underbart. Att uppleva liveteater i en så vacker miljö måste ha varit minnesvärt. Det var det verkligen. Blandningen av historia och konst skapar en unik atmosfär. Planerar du att besöka någon festival snart? Jag hoppas kunna besöka Stratford festival i sommar. Jag vill fördjupa mig i den teatrala upplevelsen. Lektion 20. Utforska nya partnerskap utomlands. Morgon Anna, jag har funderat på sätt att utöka vår verksamhet och att utforska nya partnerskap utomlands låter som en bra idé. Hej John, det är ett intressant tillvägagångssätt. Vilka regioner tänker du på för potentiella partnerskap? Jag tror att det kan vara fördelaktigt att titta på marknader i Europa. De har en stark efterfrågan på våra tjänster. Absolut. Att samarbeta med europeiska företag kan förbättra vår globala närvaro. Har du gjort några specifika kopplingar än? Inte än, men jag vill undersöka potentiella partners och nå ut till dem snart. Det är ett smart drag. Att bygga relationer internationellt kan öppna många dörrar. Vilka faktorer kommer du att tänka på när du väljer partner? Jag kommer att fokusera på deras rykte, kompatibilitet och om deras värderingar överensstämmer med våra. Det är viktiga kriterier. Att etablera ömsesidig respekt och förståelse är nyckeln till framgångsrika partnerskap. Ja, och jag tror att delta i internationella mässor kan hjälpa oss att nätverka effektivt. Lektion 21. Betalningsmetoder för tjänster. Hej Anna, jag har granskat våra betalningsmetoder för tjänster och jag märkte att vissa kräver förskottsbetalning medan andra tillåter betalning vid ankomst. Hej John, det är en viktig skillnad. Vilka är fördelarna med varje metod? Förskottsbetalning garanterar engagemang från kunder, medan betalning vid ankomst erbjuder flexibilitet. Det är vettigt. Flexibilitet kan locka fler kunder, särskilt de som är tveksamma till att engagera sig. Exakt. Men vi måste också se till att vårt kassaflöde förblir stabilt. Hur tror du att vi kan balansera båda alternativen? Kanske skulle det fungera att implementera ett nivåsystem. Kunder som betalar i förskott kan få rabatt. Det är en bra idé. Det stimulerar till tidig betalning samtidigt som den erbjuder flexibilitet till andra. Ja, det skapar en win-win situation. Har du funderat på hur du ska kommunicera dessa alternativ till våra kunder? Jag tror att tydlig och transparent kommunikation på vår webbplats och under konsultationer kommer att vara avgörande. Lektion 22. Utforska transportalternativ. Hej Anna, jag tänkte på hur bra förbindelser staden är med bussar och tåg. Hej John. Ja, det är en stor fördel för både boende och besökare. Vad har du i åtanke när du reser? Vi kan ta ett tåg och njuta av de natursköna vyerna längs vägen. Det gör resan lika trevlig som destinationen. Det låter underbart. Jag älskar tågresor
De erbjuder ett unikt perspektiv på landsbygden. Har du tagit några minnesvärda tågresor? Ja, jag reste en gång genom bergen och landskapen var hisnande. Det var en anmärkningsvärd upplevelse. Jag kan bara föreställa mig. Det är fantastiskt hur att resa med tåg kan ge en så annorlunda atmosfär jämfört med att köra bil. Absolut. Dessutom är det mer avkopplande eftersom du kan läsa eller till och med chatta med medresenärer. Och du behöver inte oroa dig för trafiken. Tycker du att vi borde planera en tågresa snart? Definitivt. Jag skulle älska att utforska närliggande städer och uppleva den lokala kulturen. Lektion 23. Vikten av att checka in. Morgon Anna, jag läste precis om vikten av att checka in för flyg. Hej John, det är ett viktigt ämne. Hur tidigt tycker du att resenärer bör checka in? Det rekommenderas generellt att checka in minst 2 timmar före ditt flyg, särskilt för internationella resor. Jag håller med. Att komma tidigt kan hjälpa till att lindra stress och se till att allt går smidigt. Vad brukar du göra under den tiden? Jag gillar att ta en kaffe och koppla av innan jag går till grinden. Det är ett bra sätt att börja resan. Det är en bra idé. Jag tar mig ofta tid att se över min resplan och dubbelkolla mina väskor. Ja, att vara organiserad kan göra stor skillnad. Har du någonsin missat ett flyg på grund av sen incheckning? Lyckligtvis nej. Men jag har sett andra rusa, och det är ganska stressigt att se. Det förstärker behovet av bra tidshantering. Exakt. Att planera i förväg är nyckeln till en trevlig reseupplevelse. Lektion 24. Berättarresan. Hej Anna, jag har reflekterat över berättande och hur viktigt det är att förmedla budskap, till och med ofullständigt. Hej John, det är en djup tanke. Vad inspirerade denna reflektion? Jag läste att även om min roman vore inkompetent, skulle dess försök att återberätta historien fortfarande ha ett värde. Det är ett intressant perspektiv. Varje berättelse har potential att få resonans hos någon, oavsett dess utförande. Exakt. Det betonar vikten av att dela erfarenheter och perspektiv, eller hur? Absolut. Berättelser kan inspirera till förändring, väcka känslor och skapa kontakter mellan människor. Har du någonsin känt dig rörd av en historia, även om den inte var perfekt berättad? Ja, definitivt. Ibland kan passionen bakom berättandet vara mer effektfull än själva berättelsen. Det är så sant. Det påminner oss om att berättande är en resa värd att ge sig ut på, oavsett resultatet.